City-saying! City-saying! Bing bong! På City-saying! Klockan är 3.04. Och City-saying-bussen. Jag kommer inte att sitta. Jävla flinta stek. På med hörlurar! Måste ha på med hörlurar! Vi måste ha hörlurar och åka City-saying. Tack så. City-saying! Och City-saying! Jag hör ingenting! Je m'appelle! Nej, fan, RF fick franska på sina hörlurar. Ja, det är italienska på mina. Nu vart det franska. Ai, de la boucle, s'il vous plaît. Jag hör bara en massa trä. Je suis... Amen. Ja, je suis amen. Det betyder the famous Cookness Tower is on the left side. Bingo. Jag hör inte det. Nej, vad hör du då? Je suis enculé. Jag måste nästan gå och klaga för det hörs ingen i mina hörlurar. Gör det inte? Nej. Jag hör jättemycket här. Jag måste gå och klaga. Ursäkta mig, guiden på City-saying-bussen. Mina hörlurar verkar inte funka riktigt. Det kanske beror på att du inte pluggar in det där. Ja, men jag har på franska. Och så har de Ai, de la pomme, s'il vous plaît, sa de till mig. Funkar det hörlurar? S'il vous plaît. S'il vous plaît. Funkar det hörlurar? Hör ni längst bak i bussen? Hör ni vad jag säger längst bak i bussen? Nej. Hur gör jag så får den där? Satan och Perkele! Vad hör ni längst bak i bussen? Jag tror inte mina hörlurar fungerar riktigt. Jag hör inte guiden. Ja, jag kommer att fixa det, så det tar lite tid. Ja, det tar lite tid. Ja. Du sover väl inte? Nej, Det är bra. Jag har lampa här så jag fixar i mörkt. Oj! Jag fixar det sen. S'il vous plaît! Merci beaucoup, s'il vous plaît! Alla hade text. No. Nej, tack. Ja. Man kan säga att de hade Jag kan säga det. De hade tekniskt problem. Hade de teknik? Ja, det kommer komma ljus. Nej, inte hela bussen bara att vi pratar franska. Nej.